Jag ska inte skämma klaga på sjukhusverk. Men jag var efter det här att det är områdande för dig som blev sjuk. Och jag känner det övrande att du kan ha ett gott och välvirkande sjukhusverk. Jag har förnämnt det här vid ändemänning. Hur områdande är att folk som blev sjuk. Det vill säga helablöjning eller blodpropp i öron. Få ändervänning så kör som tillbär. Och kunna komma om tillbär utanför i vinnerlivet så kör som gör det. Samma galdande för det som kanske inte är så heldig att kunna släppa utanför i arbetslivet. Det är området att rytta timen en värdigen och gåvan. Dagligt är samma vi som närmast. Det är viktigt att åka på ment rehabiliteringen i förrigen. Att du får trycka till att få folk som har trubbat dig steppa fram i ett och få att det är viktigt att de har sköta körlott och så lunch och nej ut som det ska till för att de kunna rätta sig efter och komma fyra sig efter. Hinn parten som jag har tagit om i sambandslagen och jag såg att jag är flockar att göra nu. Det är viktigt att sikten. Det är att sjuklingar som kommer in verur utgrannar och särskilt tycker stå till att vikommande kommer i vittjer sjötas görligt och innanför tid och det är vikommande kommer här han ska all till att få sina vittjer framta. Och det är sjående männa att det förska hälsoverket som man häver särlagnar som man möter nej i vår häva i åkra sjukhusverket till att göra det som göra skall här. Men det är så områdande att de som inte kunde få vittjer här i förrigen få vittjer här som tänder våra vårdstända i Danmark eller Örn London innanför detta tog jag ska ge på 30 dagar som jag tar som. Och det är här som också vill att sitta om att komma till samgång efter kommande väl. Jag vågar att en kvar som är fullt sjuk in i sin liv ser nyttorna i och till nöje var i är just en slug ordning vid fram till värst. Och det här vill jag också göra i kommande välskaj. Stora sambandslösningen till Luxfäll i 1. August. Gott väl.